Vi var på väg hem från skolan då. En dag där vi blev kidnappade eller tvungen att bli barnsoldater. Jag heter Amitié. Jag kommer från Demokratiska republiken Kongo, precis i södra Kivu. Jag är 23 år gammal. Jag har föddes på landet. Som barn jag gillade att spela fotboll, att hjälpa mamma när mamma gick odla. Jag gråter och vill gå med mamma. När mamma ska gå till farmen så brukar jag gå med henne. Eftersom jag bodde på landet och att gå till skolan, det var ganska lång resa. Liksom. Där det ska ta nästan 1 timme, 2 timmar. Vi var på väg hem från skolan då. En dag där vi blev kidnappade eller tvungen att bli barnsoldater. Så den tiden jag var 7 år, vi var ganska många gäng av barnen som var i olika ålders. Det var några som var äldre än mig, tills 11 till 12 år. När vi var nära floden, man kan säga nära vatten, så i skogen då, där vi brukade ta lite paus och dricka lite vatten, då det kom militär. Det var en grupp milis som det civila uppror liksom, som involverar sig, som vill bli militär. Så de kom, de tog oss. Och det var ingen möjlighet som man ska springa iväg. För de kom på olika håll. De hade några vapen, de hade kniv. De gick med oss till skogen. Där vi fick promenera nästa 2-3 timmar. Och vi vet inte vad vi är på väg liksom. Vi var jätterädda. Och det finns även några av mina kompisar som de kunde orka gå iväg den här stationen, promenera. Så några blev döden på vägen. Så vi kom fram, vi var nästan 5 stycken, 6 stycken som kom fram. Av hur många? Okej, av 9. På deras kamp, deras chef sa, nu ni ska kunna vara soldater, ni ska kunna vara med oss, kämpa tillsammans. Mina nära vän, han vill inte. Vi tänkte det är liksom skoj som de hotade honom sedan. De började kniva honom och det var jätteläskigt för han var nästan 12 år. Så de dödade honom framför mig. Vi fick ta beslutet när deras chef sa det. Antingen ni ska vara barnsoldater eller ni ska bestämma då. Så vi fick acceptera. För vi var jätterädda. Min roll var den tiden, nästan 3 år som jag var där med dem. Min roll var att kunna ta hand om deras droger. När vi tar hand om dem, det är vi första som vi testar. Och det är vi som kontrollerar. Vi vet den här militär, den här soldat behöver den. Men vi var jättedrogat. Mycket hemska grejer som jag upplevt, som jag ser med mina ögon och som jag gjorde liksom. För det var liksom en rekommendation att göra hemska grejer till skada andra folk på olika sätt. Och det var inte roligt. Ibland när man ska göra något som inte är bra för mänskliga rättigheter, man känner också från hjärtat, nej, man är inte med helt och hållet. Man tappar, men ändå, du har den rekommendation, du måste göra det. Du har någon som står bakom dig, som ger rekommendation. Gör den på en gång, du har 1 minut på dig som du ska göra det. Sen man känner som nej. Man blir kall i kroppen och i hjärnan liksom. Så jag var jätterädd. Kände du liksom hela tiden att du ville därifrån ändå? Eller vad tänkte du på sådana? Hade du drömmar? Ja, absolut. Drömmet var att jag ska kunna vända till familjen. Att kunna se min föräldrar igen. Det var drömmen, men till vem man skulle berätta det, skulle visa det. För du lever liksom,
man lever någonstans som man kan inte utveckla sig, man kan inte prata något. Så där man försöker att svälja allting i sig. Något som påverkade mig jättemycket också när vi skulle gå omkring i området där vi ska rekrytera andra ungdomar, några barn. Ibland jag känner jätteledsen och jag känner själv hur det är. Och jag försökte hjälpa några barn också att smida iväg faktiskt. Ja, vill du berätta mer om den dagen du blev friad? När jag blev friad, vi var någonstans på en kamp. Jag kommer ihåg när jag hörde när de började bomba oss. Så det var jättekaotiskt läge omkring. Så vi alla var rädda. Chefen hade sin vapen med sig och allting. Han hotar. Så de hotade honom i huvudet. Det var jätteläskigt för de var nära oss. Så där började Europa som jag var en elev som blev kidnappad. Så var jag tvungen att bli barnsoldater. Den tiden när jag ropade sådär och de var jättenära. Gärdsmittarna var jättenära oss. De håller. Då jag fick hjälp där. De hämtade mig där och jag fick hjälp från FNs gäng. Och blev placerad i barnsoldatsområde i Bukavu. Första gången när jag kom till barnsoldatercenter, det var inte lätt. Den första där vi träffade andra barn som har bott där jättelänge. Så vi upplevde jättehemska grejer från de andra barnen, de vuxna barnen. För det var några socialpedagoger som arbetar där. De försöker att stabilisera lite läge, fixa lite fint, att vi ska må bra. Försöker att prata med andra barn där, men det var inte lätt faktiskt. När jag bodde där nästa 1 år, Röda Korset kom, intervjuade mig, tog alla informationen, gick och letade min familj. Efter 6 månader de kom med svaret som de hade hittat min familj. Jag blev jätteglad faktiskt att de hittade min familj. Deras beslut var att jag kan inte vända till familjen, för det finns fortfarande krig och min familj lever inte i fred. Så blev stannad till centret, till boendet. Under tiden då det kom en svenska program som gjorde att jag ska komma till Sverige. Tack lov, jag fick den här tur att kunna gå vidare i processen. Jag kommer ihåg jag var 15 år, så jag reste för första gången då. Vi brukade vara i Sverige i 4 veckor. När jag kom fram då kom till en kall land liksom. Jag kom till hotellet, träffade andra barn från andra länder som kom. Första veckan det aktivitetsvecka, lära känna varandra. 3:e veckan det är den vecka som det finns konferens. De ska ge någon som fick barnpris liksom. De ska välja någon som fick barnpris från hela världen. Sista veckan så vi ska besöka olika skolor. Där började jag tänka om livet. Bara tänka hur, när jag tittar på barn, de är jättesmarta, hur de klarar sig. Det var någonting som, wow, det är ett jättefantastiskt liv som jag vill bo i faktiskt. Vad kände du när du åkte tillbaka? Jag kände jättedåligt. Jag kunde inte bo i fred. De trodde jag har pengar, jag har grejer. Det är det de trodde att jag måste ge dem. Men jag hade ingenting. Tills de knivade mig här på högerhandet här. När jag blev trakasserad sådär, jag började tänka negativt om mig själv. Varför jag accepterade att åka, att resa till Sverige. När jag kom nu, det är risk att de ska döda mig. De följer mig hela tiden. Jag har inte gjort någonting. Jag har ingenting viktigt. Jag vet inte varför de följer mig. Så blev jag jätterädd faktiskt. Jag blev jätterädd.
För det var livsfarligt. Det fanns en som började, som reste till Sverige tidigare, presenterade barnsoldater innan mig. När hans mandat tog slut, han fyllde 18, då de ska rekrytera NIN. Han upplevde nästan samma som jag upplevde den tiden när jag kom tillbaka. Och när hans mandat slutade så han blev liksom fredlös. Han levde som ganska dåligt liv. Folk började skrika på honom, européer. Och de sa honom européer, men han har ingen skor. Titta hur han kläder sig dåligt. När jag går till med honom, när folk skriker på honom, han känner jätteledsen. Han hade svårt även att hitta mat. Om jag hade lite pengar så kan jag köpa lite mat så vi kan äta tillsammans. För han är min bästa vän även just nu också. Och den tiden jag bodde med honom, hela tiden han brukade säga till mig, ser du hur jag lever, ser du hur jag bor just nu. Men du hade en chansen, du ska resa igen. Och om jag kommer se det, så du kommer leva som jag lever nu. Du kommer få samma skit som jag får hela tiden från alla. Han sa ett ord som skrev mig jättemycket. Och han var jätteseriös när han sa det. Han sa, om du kommer tillbaka, jag ser dig med mina ögon, som du ser hur jag lever. Jag kommer döda dig. Andra gånger så, jag var 17 år. Men när jag var här då, jag upplever grejer, jag ser, jag tänker, ibland jag kan börja gråta. Då jag fick bestämma mig att nej, det är bättre om jag stannar i Sverige. Jag bestämde mig det. Så jag började planera hur jag ska stanna, annars jag kommer tillbaka till Kongo. Och jag kommer fylla 18, så då man kan inte resa till Sverige. Då jag sov, 4:00, så jag vaknade. Och ute det var jätteljust. Alla sover fortfarande. Jag tog min lilla väska, sen jag gick ute från hotellet. Jag började springa framför vägen. Körde hela vägen tills jag kom till tågstation. Då var där nästan var 5 på morgonen. Ta tåg, sista station, Uppsala central, där du ska gå. Så jag sa där tills jag kom till Uppsala. Jag vet inte vad jag ska. Där när jag kom dit så började jag gråta. Så jag väntade till Migrationsverket i Uppsala. Och de placerade mig till ungdomsboende i Uppsala. Där jag fick bo där, jag fick få kompisar. Jag började lära mig svenska. Samma dag som jag fyllde 18, samma dag de ringde som Migrationsverket sa nej. Han fick uppehållstillstånd för 1 år att stanna till Sverige. Då glädje började. Jag fick andas. Så jag måste jobba, jag måste kämpa hårt. Jag började jobba som fotbollstränare. Jag började också tjäna lite pengar. Samtidigt jobba som rabattkuponger, personal, dela rabatter. Jag gick på undersköterskeutbildning, jag började utbildning där. Jag gjorde sommarjobb 2019 på äldreboende här i stan. 1 år jag jobbar. Då pratade jag med min chef. Snälla, hon kan rädda mitt liv. Jag har problem med uppehållstillstånd. Hon sa, absolut Messi, du får anställning här hos oss. När jag fick det, då jag såg på riktigt nytt liv, nytt framtid. Och nu har jag ett nytt liv.